Hej, berätta lite kort vem du är. Hej, jag heter Madeleine Jakobsson och jag är kommunstyrelsens ordförande i Nordmalings kommun. Och idag är jag Västerbottens talare i Almedalen. Vilken fråga driver du i Almedalen? Jag kan inte säga att det är en fråga utan det är väl flera. Och det är de frågor som jag tycker är viktiga för min kommun. Bland annat så kommer jag sitta i ett panelsamtal kring upphandling och inköp. Då det är en oerhört viktig fråga för kommunen. Vi förlitar oss väldigt mycket på Umeå kommun som är en kommun med helt andra förutsättningar. Så jag anser att vi måste se över lite grann hur vi kan göra för att stötta våra lokala företag. Och sen vill jag också kika på det här med LOV. Eftersom vi precis har återinfört LOV i Nordmalings kommun så vill jag se lite grann hur har andra kommuner gjort då? På vilket sätt kan vi jobba med de här frågorna för att det ska bli så bra som möjligt för brukarna helt enkelt. Hur påverkar detta västerbottningarna? Vad har de för nytta av att du finns här på plats under Almedalen? Jag tror att det är framförallt Nordmalings kommun som har nytta av att jag är här. Alltså jag tar reda på mer fakta kring de frågor som är aktuella i vår kommun. Alltså de utmaningar vi har och lite grann hur vi ska ta oss an dem. Och där är ju då framförallt det här med upphandling då, men även med LOV. Men samtidigt så är det också så att vi har bestämt oss för att öppna en av våra byskolor igen. Och det är också något som jag tar reda på lite mer kring här. Hur kan man göra på bästa sätt för att det ska bli så bra som möjligt? Sen har vi även integrationsfrågan som är oerhört stor. Jag tror att det kommer bli en väldigt stor fråga här i Almedalen. Och där finns ju jättemycket olika kommuner som jobbar på väldigt många olika sätt. För att få till en bra integration så att alla kan känna sig delaktiga i kommunen. Och det brottas vi med på hemmaplan. Så att det känns som att jag får med mig mycket härifrån hem till kommunen.